Där vi bor. Can you wave at farmor? Farmor frågar om det smakar gott. Deven. Det smakar gott, ja. That's sweet. You're giving farmor Ja, some tack ska food? du ha. Oh, that's good sweet potatoes. Yeah, that's a big mouthful. Du har en stor bit här nere. Can you wave at farmor? There's farmor. Kan du ge honom en servett då kanske och torka munnen? Va? Kan du ge honom en servett och torka munnen? Oj, här. Ge den här till honom då. Vad är det här då? Ge den här en servett till honom. Va? Ge honom en servett. Nej, det är chokladbit ska man inte ha till. Ge honom en servett då och torka munnen. Här. Jag torkar munnen. Good job. Ja. Good boy. Vad duktig du är, vad Good duktig du boy. är. Thank you. Jätteduktig. Jätteduktig. Very nice. Ja, inte är det far som har lärt henne honom.